Ja men okej, då är det dags för det tredje avsnittet av Lyngs lättviktsbygget då, och enligt mig det absolut fränaste avsnittet. Det kommer hända en hel del grejer på det här avsnittet. Som ni ser så funderar ni, vad har hänt? För jag river skoter igen, jag river bort pipan, jag plockar löst framvagnen. Och varför vi gjorde det grundade sig ändå till viss del i den här bulten som ni ser här. Nej men okej då, det var faktiskt så här. Utan jag höll på att korta ner lite bultar. Jag kapade de bultar som var för lång. Bytte till svagare bultar där det inte behövdes sånt hårt tryck. Men så länge det var stål så fick jag inte bort så mycket vikt. Jag höll faktiskt på med skidbultarna till skotern och letade kortare bultar till dem för att spara 8 gram tror jag det var. Vilket var ju ingenting. Så att då började jag googla titanskruv. Och hittar ju då givetvis titanskruv.se. Så jag mejlar in till dem, frågar om de har en bult som passar mig. Får lite kontakt med Paul där då hos dem. Och ja, en väldigt trevlig snubbe helt enkelt som har varit väldigt inbiten i racingen i alla bredder egentligen. Både supermotard, motocross, go-kart, olika sorter av formelbilar och you name it. Historierna går att göras lång har jag märkt. Vilket är riktigt kul. Vi surrar lite. Sen kommer vi på att kanske vi ska göra lite bultkit till skotrarna som finns där. Så att det finns färdiga kit att köpa till olika sektioner. Så att folk bara kan beställa. Det är ju exakt det de vill ha. De vill inte hålla på och måtta och kolla bultar liksom. Utan det de vill ha vill man ju ha. Så jag måttar ett gäng bultar och han skickar upp ett gäng bultar till mig. Och blir faktiskt sjukt imponerad av titanbultarna. Jag har ju aldrig hållit i en titanbult förut och bara att jämföra på de här två skidbultarna, stål mot titan, så på de två bultarna där fram så sparar vi typ 100 gram fram i skidan. Så att det är egentligen ett sjukt effektivt sätt att tjäna vikt på. Ganska dyrt eftersom att det är ett så pass hårt material att de här görs ju en och en. Alla svarvas i en CNC-maskin en och en. Så att de är ganska dyra. Ja, jag blir väl lite imponerad på titanmaterialet. Och därav så beställer jag då en titanframvagn. Ja, jag vet. Vi skulle hålla budgeten i den här, men 1-0 till titan då. Och därav har vi rivit av framvagnen så att vi ska montera den. Samtidigt som det så ska vi byta ut ett gäng bultar på skotern och väga dem, se hur mycket vi kan spara på att montera titan istället. Så att när ni ser det här så kommer ni även kunna gå in på deras hemsida titaniumskruv.se och beställa några kit till skotrarna om ni vill med 30% rabatt om ni använder EG Titan 30 som rabattkod. Jag tror det är det som är rabattkoden, men jag sätter koden här. För vi kommer ställa ordning färdiga kit till variatorn, exempelvis typ det bästa stället du kan spara vikt på. Kedjehusbulten är också roterande massa. Vi kommer i alla fall jobba fram fler och fler kit där och hoppas att det finns något intresse av att beställa grejer där. Missar jag någonting där så lägger jag det i beskrivningen, så är det bara att kolla. Jag lägger även hans hemsida i beskrivningen. Dessutom så ska vi fortsätta med den här. Nu har vi fått hem, just det, nu ska jag visa de här också. Vi har dessutom fått hem de här bjässarna från Bling Factory. Det är deras 10 tums Big Wheel Kit som vi kommer ha som vändhjul då. Och de är sjukt feta. Ni kan jämföra med original här så ser ni själv storleken. Och jag gillar absolut finishen på de här och det ska bli sjukt spännande. Så att nu slår vi på arbetsbelysningen, hjulen ska på, titanframvagnen ska på, skoter ska ihop igen. Efter det så kommer vi faktiskt kosta på kanske 300 gram och montera ett dekalkit från Swaytown till den här, just för att nu tycker vi att det börjar bli så mycket fräna saker på den här skotern så att den förtjänar faktiskt en fet look också. Men nu är det färdigsnackat på ett tag. Häng med i videon nu så när vi monterar de här sista delarna. Okej, tillbaka till titanskruvar då, så tänkte jag visa
Ett av de kitterna som jag tror faktiskt kommer att bli ganska populär att köpa hos titaniumskruv.se är ju då bultarna till P-drive-locket. Så på hemsidan där så kommer det finnas kit färdiga till de här lockerna. 6 stycken sådana här skruvar i titan. Så när du bytt ut alla de här 6 bultarna i locket på P-driven så har du faktiskt sparat 35 gram roterande massa. Och det kanske låter lite för vissa, men när det är roterande massa i väldigt höga varv så kommer det ändå göra skillnad på din gasrespons. Så jag tycker det är ett superroligt kit, superbra idé faktiskt. Och väldigt enkelt egentligen att montera det. Det är samma T40 och allting, så att det enda du gör, du tar en bult i taget. Nu har jag P-driven på sidan, men behöver absolut inte ha variatorn på sidan. Den kan sitta på skotern. Skruvar löst en skruv här. Här ser ni. Titan mot stål. Och då gör vi så här. Det är noga nu att vi inte kör mutterknacken på titanbultarna. Utan vi kör spärrskaftet, avslutar med momentnyckel. Jag lägger upp en cirka åtdragningsmoment som finns där faktiskt på titanskruvar. Så kan man köra med momentnyckel om man vill det och känna hur det känns då. Viktigt även att köra på Loctite på alla titanskruvar man monterar på skotern. Kör vi den där och drar åt helt enkelt. Sådär, sen är det bara att ta en skruv i taget så ska vi bara momentdra den här nu då. Så det tycker jag faktiskt är ett supersimpelt och supereffektivt sätt att få en rappare variator helt enkelt som roterar lättare. Så att de här bultkitten kommer finnas färdiga att beställa på titaniumskruv.se. Jag lägger länken här som sagt. Och så kommer någon att ange EG Titan 30 i kassan så har ni 30% rabatt på de här bultarna också. Glöm inte det. Nu ska vi byta resterande bultar på den här och så på med variatorn så fortsätter vi. Nu ska vi bara på med ett dekalkit från Swetown på den här. Och den kanske går upp 400-500 gram där kring. Men den här skoten börjar bli så jäkla frän så att vi anser ändå att det är värt det. Och jag har faktiskt slipat ner baksidan av alla plastkåpor för att få tillbaks några av de grammarna så gott vi kan där i alla fall. Så att, jajamän, skotern är ihop, dekalkittet är på plats som ni har sett. Sjukt nöjd med looken som vi fick till tillsammans med Swetown. Jag var lite skeptisk först, men alla linjer sitter verkligen exakt det jag vill och men den framhäver väl ändå skotern som lite unik, precis som den faktiskt är. Men nu har vi kommit till det mest spännande. Jag är lite nervös själv faktiskt, och det är ju invägningen av det hela. För att allting ska bli lite mer intressant och att det ska finnas någonting att referera mot så har jag gjort en liten fusklista. Jag har kollat upp lite grann vad Muskokas 175 Summit Turbo väger och vad Chris Burans superbygge som han gjorde i vintras väger. Som det bara är titan, det är bara kolfiberdelar. Det är ett bygge som har kostat $67,000, alltså 730 000 kronor cirka har hans bygge kostat då. Jag lägger siffrorna här också så att man hänger med bättre. Vad jag kunde förstå ur Muskokas viktvideo så har han en torrvikt på 187,8 kilo, alltså 414 pounds. Då var det utan kylarvatten också. Han nämner ingen helt korrekt fulltankad vikt med RS-tanken i videon riktigt. Men om jag gör matten lite så här med bränsle och uppskattad kylarmängdsvatten så får jag väl en vikt på 208,6 kilo fulltankad för hand då. Siffrorna får ju vara lite svävande där då, men vi har ju ändå ett hum vad skotrarna väger. Han säger i alla fall att han har fått bort
80 pounds i sin video, vilket då blir 36,3 kilo. Och då menar han väl troligen med samma bränslevolym alltså. Sen har vi då som sagt Chris Burrent, RMK Turbo 165. Han har en video på YouTube som säger att hans skoter väger 470 pounds, fulltankad, fullt ready to ride vikt. Alltså 213,2 kilo är det. Enligt han så har han också fått bort 35,4 kilo i sin skoter. Jag har ingen riktigt korrekt torrvikt där. Jag har en helt sjuk siffra på bara en omslagsbild som då säger 169,6 kilo. Jag vet inte vad den vikten är. Det finns inga fakta på den. Jag bara såg den på ett omslag på Instagram. Men i så fall så har han en stor bränslevolym. Men ja, de siffrorna vi har här i rutan är väl i alla fall lite roliga referensvikter att ha och luta sig mot så att vi vet vad vi har gjort helt enkelt. Så att nu ska vi bara rigga ordning lite grann här med våg och grejer. Ska vi ta väga skotern och ja, fastän jag är lite nervös igen. Tänk om man har gjort bort sig all tid och pengar man lagt på det här och så har vi bara fått bort 10 kilo. Nej, jag vet att det är mer. Jag har väl räknat varje grej lite grovt så att jag har väl en grov uppskattning i alla fall. Men nu orkar jag inte babbla något mer. Nu vill jag få det överstökat så att vi tar och riggar igång här och hänger upp den här i vågen så får vi se vad det blir. Okej, lightweight shredder 850. Då kör vi. Ja. 195,4 kilo. Vi skriver ner min torrvikt. Men då gör vi så här, vi tar ner den här igen. Vi tankar upp den med bensin och olja och så väger vi den igen. Okej, så där. Skotern är fulltankad, full på olja, nyckeln i, full på kylarvätska. Så nu tar vi reda på den faktiska vikten. Alltså det här kan inte vara möjligt. 209,8 kilo. Vi har alltså tagit bort 50,5 kilo cirka. Alltså det är... Ja, jag är mållös nu. Shit, alltså va? Ja, som ni såg så glömde jag ju typ bort en stund att jag har en RS-tank på den här som bara rymmer 19-20 liter bränsle. Så att det inte blir så stor bränslevolym faktiskt. Det blir inte så stor skillnad. Någonting som är bra att veta är att jag hade fortfarande kyla och vatten fullt i hela systemet på den här. Skulle jag ta bort det så kanske det är 4 kilo till bort. Så då är vi runt 190 kilo torrvikt. Men ja, jag är i alla fall sjukt nöjd med slutvikten. Den faktiska skillnaden i körvikt mot för hur vi hade den innan är ju då 50,5 kilo i viktminskning. Vilket jag tycker är helt sjukt på en totalvikt på 209 kilo som den är nu då. Om vi räknar på viktminskningen som Muskoka och Chris har gjort, alltså om alla vätskor vore befintliga, så är det 35,5 kilo vi har tagit bort. Så att vi har tagit bort lika mycket som Chris Burrent. Vi har nästan bantat bort lika mycket som Muskoka har gjort. Och det är sjukt roligt att se att vi är så nära Muskokas vikt när vi fortfarande har en ganska tung matta på skotern. Det finns ju en lättviktsmatta där ute som skulle göra att den här skulle väga typ 4-5 kilo mindre. Vi kommer fortsätta byta till fler titanbultar på den här. Vi kommer säkert kunna banta 1 kilo till där. Och då har vi fortfarande det stora kylsystemet. Vi har ju även stora aluminiumvändhjul med en offset-axel som också gör att skoten går upp 1,5 kilo. Skulle vi verkligen bara köra på vikten så hade vi kunnat ha de lätta originalhjulen. Men vi vill ändå ha stora vändhjul där bak som gör sin skillnad på vattnet. Sen har vi några jäkligt fräna saker på gång också. Men vi ligger lite lågt med det än ifall att det inte skulle bli någonting av det. Men ja... Jag har i alla fall ett mål att vi ska banta ner den här under 200 kilo fullt körbar, fullt tankad. Jag vet i alla fall att det går bara man har rätt grejer. Så att ja, för att summera allting så på budget som vi gjorde det här så är jag ändå sjukt nöjd med vikten. Jag tror jag har fått med allting där, jag vet inte, jag babblar på ett tag nu och blandar ihop massa siffror här så att vi får se om vi fick med allting korrekt. Men jag vill i alla fall säga ett stort tack till er som har hjälpt mig med den här skotern. Ljungbers motor, Bling Factory,
titaniumskruv, Swaytown med flera, för att vi har gjort en sjukt grymt bygge som vi kommer fortsätta preppa på sidan om när vi har tid över. Så att det är bara att hänga med på kanalen så kanske dyker in lite uppdateringar om den här. Tack för att ni har tittat, så får ni ha det bra. Peace!